När man ställer upp med addition är det viktigt att man sätter samma talsorter under varann. Jag ska visa med det här exemplet. Om vi ska räkna ut 57 plus 368, då ställer vi upp så här. 57 plus 368, där entalen kommer under varann, tiotalen kommer under varann. Hundratal har vi bara i den ena, så här blir det inget hundratal. Sen räknar vi talsort för talsort och vi börjar alltid med entalen. 7 plus 8 är 15. Och när det blir ett tal över 10, då sätter man entalet här. Alltså 5, det är ju entalet i 15. Och tiotalet, alltså ettan i 15, sätter vi här ihop med de andra tiotalen. Och så räknar vi ihop det. 1 plus 5 plus 6, det blir 12. Och då sätter vi entalet här. Alltså tvåan. Och tiotalet i 12, alltså ettan, sätter vi här till nästa talsort. Och så räknar vi 1 plus 3, för här fanns ju ingenting. 1 plus 3 är 4. Och då har vi svaret 425.